Hej, det var Niklas från Hemodlat här igen. Jag tänkte att vi skulle ta och prata lite kort bara kring de olika komponenterna av det här aquaponics-systemet som vi har byggt, så att ni är med på hur det funkar. Om vi börjar längst ner här så har vi fisktanken, eller vår improviserade fisktank. Vi får se om det faktiskt kommer leva några fiskar här eller inte. Och det kan man väl säga som är typiskt för denna, det är att givetvis så måste den ha rätt storlek för fiskarna, men framförallt så måste den ha ordentlig syresättning. Och det som vi får då med det här kraftiga flödet ner, det är att vi får en stor syresättning. För när det kommer till syresättning så handlar det om att vi vill bryta ytan så mycket som möjligt. Vi vill alltså ha gasutbyte här mellan luften och vattnet precis hela tiden. Det kan man göra med hjälp av en syresten, eller så tar man och gör det genom då att till exempel låta vattnet falla ner som vi gör i det här fallet. Du vill ju även ha en pump förstås, någon typ av cirkulationspump, gärna med någon typ av ventil här också. Vi har den i det här fallet i tanken, men vill man störa fiskarna mindre så kan jag rekommendera att man sätter den utanför. Då får man bara se till att pumpen är lägre än vad själva fisktanken är. Nu var inte detta en helt ren tank som vi startade med, så vi ser fortfarande en del sediment här som vårt filter inte riktigt har lyckats fånga upp. För att det som händer här sen då, det är att från pumpen så följer vi slangen och så går den upp till vårt RFF-filter. Och så som ett RFF-filter funkar, det är att vattnet kommer från tanken upp i ett litet rör och sen så går det till ett tjockare rör på utsidan. Så att det som händer här, det är att vattnet tvingas byta riktning, och det som händer då är att vi får en sedimentering på botten här. Så att de här smutsiga partiklarna fångas då på botten istället. I och med att när vattnet kommer upp genom det inre röret här så tvingas det ändra riktning och pressas då ner av det yttre röret. Så att man vill i alla fall ha en RFF som är kanske en fjärdedel, en tredjedel av hela din volym som du ska processera. Så att i det här fallet så hade vi en hink som funkar rätt så okej. Liksom. Men just det man ska tänka på med RFF är att du måste tömma dem för att de ska vara effektiva. Så att det är inte så att allting försvinner, och det är det som vi har den här lilla kranen till här. Och visst, hade man gjort det snyggare så hade vi haft en liten kul ventil där också. Men den ska öppnas upp och tömmas så att man då blir av med sedimenten. Den sitter då i ett annat hål här på undersidan. När det kommer till det som händer då här då, det är i och med att de grova partiklarna hamnar på botten, så tar vi det fina vattnet och pumpar ut då, eller det rinner egentligen med hjälp av tyngdkraften, och ner till vår mediabädd. Improviserad lösning med silvertejp här, men funkar i alla lägen. Vad har vi här då? Jo, vi har en liten Uniseal som är ett väldigt bra sätt att helt enkelt få en tät koppling utan att behöva hålla på med pensar och grejer, så att den är rätt så trevlig. Kolla gärna upp sån. Så bara trycker man in röret. Vattenleveranssystem här har vi bara gjort med enkla slitsar, så att vi får en fördelning av vattnet över hela mediebeden. Så att det funkar helt okej. Okay. Nackdelen med det här typen av system är att det kanske blir en viss algebildning på undersidan, och det blir lite grogrund för sorgmyggor eventuellt också. Hade man en annan variant, hade det varit att man hade jobbat med en ebb- och flodlösning istället då, när man pumpar upp vattnet underifrån och så blev det ett helt torrt lager ovantill. Men vi tyckte ändå att detta var en kompromisslösning som funkade helt okej. Okay. Så att där har du de olika delarna i systemet som får det funka. Vi har en pump då som pumpar hela tiden upp via en RFF som fångar de grövsta partiklarna, och sen de finare partiklarna som då pumpas ner. Eller förlåt, som filtreras genom mediebädden. Och sen så kommer vattnet tillbaka igen.